Jag tycker det är ett jättelyft. För det är en väldigt bra maskin och du kan använda den till väldigt mycket grejer. Den är skräddarsydd till vad du gör. Och det tycker jag är jättebra. Arbetet blir ju lättare då om dagarna. Om du får rätt grejer. Ja, detta är då en Valtra 155E Unlimited version. Skogsutrustad. Med större hydraulpump, 200 liters pump. Den har twin track. Så ja. Så det är väldigt smidigt. Jag får inte glömma, jag har ju kyl också. Det är också bra. Och den är 50-reggad. Så det händer lite. Och sen har vi den speciella färgen också. Så vi syns bra i trafik. Först och främst så är det ju mycket med skogsvagn, skogskörning. Och sen är det ju armklippare. Och sen lite då att köra schakt. Det är det vi använder den till. Så det finns det ju möjlighet att utveckla det. Vi har ju frontlyft med kraftuttag också. Så vi kan ha slaghack fram. Så det är mycket möjligheter. Då har vi twin tracken som vi kan köra fram och tillbaka. Vilket är väldigt smidigt. Som jag verkligen uppskattar och som jag verkligen saknar på den gamla traktorn. Där kunde jag bara vända runt, men där vill jag liksom inte skulle kunna köra fram och tillbaka. På ett säkert sätt. Och sen har vi då skogshytt, så vi har ju ett gediget glas i taket. Och det är suveränt, för då ser du ju kranen hela tiden. När vi kör. Och sen är som sagt 200 liters pump, så det händer liksom någonting när man kör. Det sackar liksom inte. Sen har vi ju en hel glasdörr här. Så jag har ingen stolpe som är i vägen. Så det är på en vanlig traktor. Och det är riktigt bra också. För då får du ju bra med sikt på sidorna också. När du kör. Så det är jag mycket nöjd. Det som är väldigt bra också det är att du har väldigt bra sikt. Sitter högt. Kompakt traktor. Men väldigt smidig. Riktigt bra. Nu ska vi ta lite ris här. Nu ska vi se hur blött det är idag. Väldigt bekväm att köra. Lättanvänd. Lätt att förstå sig på. Med reglage och sånt. Så det är riktigt bra. Man är liksom inte trött efter en arbetsdag när man har kört med den. Utan det är en fröjd att gå till jobbet. Det är liksom roligt att köra.